Jag ska bestämma f' av x om f av x är det här. Så jag skriver då f' av x så här, lika med. Jag ser att här har jag xet uppe i exponenten. Så då deriverar jag den här som om basen var e. Så det blir 3 upphöjt till x. Men sen måste jag kompensera eftersom basen inte är e. Äh, inte basen, basen är, inte e. Så då får jag ta LN för 3 och sen deriverar jag nästa term plus 3. Så där kommer det att se ut.